live. Då får vi väl köra vidare och se så att det funkar bättre nu. Allting verkar rulla hos mig. Vi får köra lite i spelet med så får vi se. Klart vi får en sån här det första vi får. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Spännande, spännande. Öppna en dörr. 1, 2, 3. Där hade vi ett par dörrar. Välbyggd trappa. Det är fördröjning fast en smula bättre. Ja, det var ju tur att det blir bättre i alla fall. Här kom den. En ducka. Oh shit. Okay, off flares. Men om ni försvinner ur mitt liv. Bra Enkeria, jag får kolla det sen. Det är konstigt att sånt här börjar helt plötsligt. Jag har inte uppdaterat något vad jag vet. Men alla andra wake streams har ju funkat bra. Miffon. Ja men device. Kommer han åt mig? Nej, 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 nej. Spelfönster. Pet peeve jag har. Jag stämmer väldigt mycket på det fordon i filmer och spelar opassande motorljud. Så är det. Jag ser att man ska klicka in något under avancerat vad det nu är. Den där traktorn har ett sånt. Låter som att han har en gammal bensin V8. Spännande med folk som kan höra vilken motor det är på ljudet. Sån är inte jag. Men alltså, okej. Ducka finns inte i din värld, tänker du. Vi är ju sett total bilnörd. Ja, som en Keria där. Låter som en maskin. Det låter som att en motor är igång. Det är min nivå ungefär. Use device timestamps. Det vet jag inte ens vad det betyder. Men
Åh, vad bra det går. Jag backar inte på mig nu. Ducka. Han borta det jävla miffon där. Så den här killen tål ju så in i helvetet mycket ficklampa. Achievement heavy metal, what the fuck? Var kom du ifrån? När man spöar bossen ska det inte komma små miffon som du. Jag är redo. Jag är redo. Spö upp den där bulldozen i alla fall. Dina ljud direkt i OBS, inte i minuten av volymen du har på ljud. Ja, med de här gröna staplarna där omkring. Som gick upp nu när jag hostade. Klicka på kugghjulet. Snyggt jobbat, man behöver inte döda den. Ja, men det hade han ju förtjänat. Klicka på kugghjulet. För desktop. Ja. Properties. Det var en use device timestamp. Jag stänger av den då. Den ska vara av eller på? Den ska vara av. Use device timestamp. Ska den vara ikryssad eller ska den vara urkryssad? Den var ikryssad nu. Så då antar jag att bocka ur i den och så prova att köra utan. Okej. Då har jag ändrat det nu. Då återgår vi till spelet. Måste vi öppna det här skåpet också. Får inte plocka upp batterierna då? Ja. På Nightmare brukar jag fuska lite. Nej, men det är inte fusk. Har de programmerat spelet så dåligt så att det finns ett ställe där du kan stå, då är det helt okej att stå där. Det tycker jag inte är fusk i alla fall. Gå vidare till en plats där den inte kan nå mig och döda den därifrån. Ljudet fixat, ljudet är fixat. Fan vad skönt. Bara hoppas det inte ballar ur igen då. Det luktar termos lång väg här. Det andra sidan av den grinden. Kan han inte köra ut genom grinden menar du? Som hade typ safe här. Men ska man bara stå här typ och låta honom så. Han kommer inte genom grinden helt enkelt. Vilket noob. Termosenses tingling. Men jag ser ingen. Ja, in i bilen. Nu kör vi. Vi har ett mysterium att lösa. Missade jag termosen? Vi börjar om från början. Ja, jag får missa en termos. Den syntes till och med. Jag har inte sett någon. Fast du vet ju vart man ska leta i och för sig. Det är en fördel. Men vad bra. Jurassic Park. Kommer en T-Rex springa ner för berget här. Tack för hjälpen, Enkeria. Om det hjälper. Direkt till höger. Efter grinden i rummet. Okej. Jag såg den inte. Get to the chopper. Jag letade för dåligt helt enkelt. Nu har jag inte den emoten. Nu blir det bra mycket bättre att kolla. Tusen tack för hjälpen, Enkeria. Det hade nog tagit en stund för mig att googla fram. Ja, nu är vi ute och springer i solen. Ja, osynkat ljud är vidrigt att titta på.
Samma sak, jag har tittat på Super Mario Maker på YouTube. Så här upplagda streams där det synkar ut lite grann. Det är inte kul. Get to the chopper. Där nere har vi något. En bil till. Det brukar inte finnas så många mysko-miffon i ljuset. Ljudet är apa igen. Så in och ändra tillbaka en koden du körde innan om det skulle hända. Jopp. Nu vet jag vart jag ska leta och att det inte går att göra det när man är live. Så vi frågar virus, låter det här korrekt? Styrningen på den här grejen alltså. Typ 0. Han gick precis. Motorexperten kan ju inte gå i ett spel proppfullt med bilar. Skäll ut honom när han kommer tillbaka. Den här bilen var inte kul att köra, kan vi säga. Kan jag byta bil? Har du med 2 streams idag? Ja, det gäller ju att vara positiv, vet du. Det gäller ju att se det positiva i det. Radio! This is Pat Main and you're listening to KBF FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass. Not necessarily in that order either. Now, folks, pusselspel, Spyware. I'm not being very informative here. Pusselspel. I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now because some people just shouldn't be carrying badges. I'm just glad that our Sheriff Breaker was there to straighten things out. And if someone I met last night is listening, let me just say, I'm sorry if my mouth got you in trouble. I'm pretty sure you're not the bad guy here. Godspeed, son. I hope you know what you're doing. Now, on a lighter note, I'll be talking to Dr. Nelson all morning. But first, a little music. Mahjong. Mahjong är rätt kul att sitta med ibland när man behöver varva ner. Inga pusselspel alltså. Ja, vad ska du köra då? MS Röj. Wow, det var länge sedan. Så vad fan, vi röjer lite miner. De kan ju liksom inte ligga kvar. Slow någonting. Jag kör för fort för att läsa skylten. Hill trucks use lower gear. Det är väl automatlåda på sådana här eller? Jag blev väldigt glad när Mahjong dök upp i flera hidden object-spel. Det är en ganska vanlig ingrediens känner jag. Det är softish. Hit upp måste vi kolla. Och så snor vi den bilen. Vi snor alla bilar. Det är ju rena Grand Theft Auto det här nu. La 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 la. Vad finns det i tornet? Mer radio. Nice. Här är en till så här torn där folk sover. Nog för att det verkar mysigt att sitta här och ha picknick och så, men vem vill sova här liksom? Inte jag. Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone. Firewatch. Well, you were talking about that. I was saying I don't buy it.
Well, see, to me that's strange because I always pegged you as a hopeless romantic. You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. And you need to do a lot of looking, sure. Titta inte på The idea mig! that there's that one special person out there for you. And if you miss that chance, it's gone forever. Nej, det har jag inte gjort. Complete. I mean, En isn't Kirja. that depressing? Or heck, childish even? Hey, there's plenty of fish in the sea. And apparently a fisherman has a fishing analogy for everything, but what you're saying, isn't that a little harsh? Well, no. What I am saying is that your potential for finding that connection isn't limited to what's essentially a chance encounter. How is that harsh? Yeah, well, I guess that's a nice thought, but let me say something personal here. Okay. Now, well, I don't disagree with you exactly, but I can't really fit that together with what I feel, what I felt for someone, because she was the one. She was. Det låter som att jag måste spela Firewatch. Maybe I didn't put in the work. I don't know, but well, since then, and it was a long time ago, but since then there hasn't been anyone, not like her. And I'm not saying I dwell on her or haven't moved on. I like my Kina på en Wake combo. living in the past. I do miss the way she completed me. You can't argue with the heart, Pat. I'm sorry, folks. I had kind of a scary experience last night, and let's just say it's shaken a few things loose. Mhm. Tjenare Indy! Det finns ett sånt torn i Firewatch alltså. Just a quick stop by till dinner's ready. What's for dinner? Lasagna? Det är walking sim med riktigt cool dialog. Så jag skulle beskriva det. Ja, jag fick en länk av en Kira. Jag får kolla in den sen efter streamen. Yo, Indy! I figured out what my 100 special should be. By the way, I have a plan now. Vad finns det här inne? Vänta på Winter Sale, japp. Mellandagsrean på Steam är nice. Difficult to explain. It's like a mash with potatoes and onions and carrots and sausage. Where's the meat? That's just vegetables. Mott on the ferry. Spying on the writer on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Mott hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though. Sausage! So, Mott had fantasized about goading Wake. I can't tell you just yet. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. I need to make sure a few things are working first. Then I will let everybody know. But I have a plan. Minesweep. Okay, I can say it's not Minesweep. Julrean imorgon saknar gamla rean som var förr i tiden. Any hints? It's gonna be a series of games, starting with the oldest and working up towards the latest. And I think it's gonna be 5 games. And we're gonna start on Game Boy and end on PlayStation 2. How's that for a hint? It will take place here. That's a hint. That's a freebie. I can't run down the toilets? Damn, these things are solid. Visitor parking. Fuck you, I'm not parking the car. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Pyttipanna! It's a game series that starts on Game Boy. Termos, jag såg den.
I think it's just a day or two before I can tell you what it is, guys. I have 87 followers, so I'm pretty close. Okej, museum. Museum kan vara antingen helt underbart eller fullständigt jävla skittråkigt. It's Barbie, right? Nope. Tetris could be. That's on every single system ever. In 1970, a volcanic eruption below Cauldron Lake, while relatively minor. Oh, thank you for the host. I tried to play the Barbie game on Super Nintendo once. Something like Barbie's on Vacation. It sucked ass. It was so bad. Caused most of the deep mining tunnels to collapse or flood. 32 miners lost their lives in the calamity, and all mining around Braid Forest came to a final stop. Many of the remaining buildings are protected as historical landmarks. Cool. That happens every day, like everywhere in the world. Mining in Africa and Asia is dangerous as fudge. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back. Or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. Ja, jag ska ju inte bli bannad på Twitch. It was all a waste of time. The bastard never showed up. No show, huh? Oh. Wake! Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by You you. want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello! Ah! I'm gonna kill him! I had to get to Mirror Peak. Okay. It was close. Maybe closer than ever before. Ändå ganska ljust här ute. Här inne menar jag. Ja, termos. Ja, väntar ni några dagar så ska ni få reda på vad det är. Aha, ner i källaren. Där är det garanterat mörkt. Nej, det kanske bara är ut. Här finns det inga maskiner som kan anfalla mig liksom. Thomas Zane in love with Barbara Jagger. Thomas Zane fell for Barbara Jagger. It happened fast. She was young, vibrant and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Mycket skyltat. Försökte få mina Twitter-följare att komma hit, men det verkar som att Twitch är så poppis hos dem. Nej, det är lugnt. Max ammo, vet du. Då måste vi ju skjuta någon. Vad är det här för något? Nej. Aj!
Nu där igen och är sämst på att ducka i hela världen. Okej, fair enough. Han har antagligen haft fler följare om jag hade streamat på engelska. Mycket mindre. Men nej, hallå? Sköt inte jag på den alldeles nyss? Men... Hallå, kan du... Så ja. Det är lite sent. Det är en kvar, va? Jag borde använda Twitter mer också när jag går live liksom. Jag glömmer det jämt. Jag skulle kunna köra både och liksom. Jag byter ju till engelska när det kommer engelska personer. Tjena Patrik, läget? Flashbangs. Är han bakom mig, eller hur? Kan man springa tillbaka, tänkte jag just fråga, men det går ju inte, nej. Fan, jag ville plocka upp mer ammo. Du hostar igen, hör jag. Japp. Jag var på apoteket idag och hittade en hostmedicin jag inte har provat än. Om inte den funkar så får jag väl ringa doktorn. Ja, du stannar där. Tack så mycket för att du var här, Enkeria, och lycka till. Med mat och allting. Nej, jag vill inte öppna den. Då kommer han ju ut. Som en skitdålig idé. Han är en sån. Borde också ringa doktorn. Har inte ditt släpp heller. Och du har haft betydligt längre än vad jag har haft. Men ändå. Det här måste ju vara någon sorts cheese. De kan väl inte komma ut. Vad är det, en spis? Det rimmade ju till och med. Kom hit. Tror jag mig ingen. Där var han. Det verkar ju vara ovan. Jaha, det verkar ju vara ovanligt seglivad hosta som går i år. Japp. Jag är inne på 4:e veckan, tror jag, eller om det är 5:e veckan. Jag är sjukt less på det. Och det går ju så jävla upp och ner hela tiden. Vissa dagar känns det rätt okej. Och som igår på jobbet så hostar jag hela tiden. What the hell? Uh-oh. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Låter rätt smart faktiskt. Det är inte bara hostan som är seg, slemmet är segt med, som sitter i halsen. Det är till fasen, vi måste stänga av strömmen eller något, tror jag. Ta och vända och så åt det hållet kanske. Kan jag köra över dem? Kan du backa lite snabbare kanske? Snackar vi ju Grand Theft Auto igen här.
sprang in i sidan på bilen och dog. Lina är sjuk, hon har feber. Det är inte heller kul. Den här bilen håller inte länge till. Jag tror vi ska in här då, va? Det låter som att du skulle behöva en kur med Molipect. Ja, om det är hostmedicin så visst. Kommer inte ihåg vad det jag fick idag hette. Det var något annat. Det smakade lakrits i alla fall. Vilket jag fick en liten chock av när jag testade första kuren. Sällan medicin smakar lakrits. Vi kör bilen tillbaka igen. Wow! Dudes! Dudes! Nej. Okej, bilen pajar. Shit. Varför har jag flare? Oh shit. Sen är det som en dålig idé. Ja, stick nu, låt mig vara. Det gick ju kanon. Är det för att jag har 2 skott kvar? Okej. Okay. Jag har 21 skott kvar ju. In i bilen. Se om vi kan. Men om vi fasen gör förstöra bilen så kommer vi lite längre. Släng flashbangen. Jag vill bara härifrån. Stäng dörren. Checkpoint. Gurgla med snaps. Jag var på systemet idag och köpte snaps. Eller ja, inte snaps. Köpte en sån här förpackning med typ 4 eller 5 små absolut vodkaflaskor med olika smak. Okej, vad är det? Mer exakt här då. Nej, jag har inte glömt min lunchbox. Tack för omtanken. Okay, got to go. See you sometime, Indy. Enjoy the dinner. Thank you for dropping by. Sorry for teasing you. Till checkpoint. Mycket så här gas behållare. Men de verkar vara lite knepiga att få kon på bara. Men okej, nu blir jag sur på riktigt här. Då tar det den långa vägen. Molipect är hostmedicin som man får på recept. Både det och jag har ingen aning. Siciliana eller kockiliana. Ja, funkar inte det här så får jag ju söka för det. Trust no one in the dark. Okej. Okay. Kossilana. Ja. Då vet vi det. Jag har en jävla massa dricka hemma. Konjak, rom, öl och julmust med rom i. Här sitter en termos och softar i fåtöljen. Nu är det slut på det nu. Follow. Whoa. Wake touched by. Some of the taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness.
In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Läskigt. Hur många episoder är det? Nu ska vi se. Nu börjar vi hitta lampor igen. What? Okej. Rimligt. Det här lät inte bra. What? Det kan ju inte... Jag sa Kossiliana till en sjuksköterska. Hon bara, vadå Koxiliana? Det heter Kossiliana. Vilken surpotta hon verkar vara. Revolver. Fortfarande maxi-batterier. Öppna grinden. Visste att de skulle bli sura när jag öppnar grinden. Men jag förstår inte, om de behöver mig, varför försöker de ha ihjäl mig hela tiden? Det låter ju inte heller rimligt. Det var ju jag som sa surpotta och inte förstod mig när jag sa rätt. Då är vi överens om att hon är en surpotta, eller? Är mer sånt här? Slem eller slem. Om jag lyser med ficklampa i min hals så försvinner slemmet. Det är det spelet försöker lära mig. Ja. Medan hon tycker att det ska uttalas med X. Och någon annan är helt orimligt. Är det inget X i så ska man väl kanske inte uttala ett X. Vad känner jag på att ta bort de här? Jag har aldrig förstått. Ja, men en sån, tack. Ja. Nej, nu skjuter jag ner. Här kommer en till. Det var lite sena till festen, va? Kanske dumt att slösa allihop på en gång. Vet du vad du är? Alkohol löser ju slem. Etanol är lösningsmedel. Ja, jag ska upp och jobba imorgon bara så jag kan inte hinka i mig alkohol tills det släpper. Annars är det nog säkert sant. Jag ska vara ledig hela mellandagarna med. Det ska bli så skönt. 2 dagar kvar, sen är jag ledig i typ en vecka eller lite till. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Nice, kan man hoppas på extra mycket creature streams då? Kanske. Jag ska ha LAN här, så jag är helt upptagen med att spela spel i 3 dagar. Sen är ju pojken här några dagar med, så att jag vet inte. Någon stream ska vi nog lyckas klämma in. Men det kommer ju inte bli någon stream de dagarna jag lanar i alla fall, för att det kommer antagligen vara alldeles för högljutt för att sitta och lyssna på eller streama i.
Jag fick ledigt den här veckan, men sen är det mellandagar med. Jag ska på jakt. Vad ska du jaga? Vad är det säsong på nu? Inte fåglar. Sticka ifrån. Ingen som tycker om er i alla fall. Måste ju vara. Är det något här i? Hej. Ja, in we go. Just no one in dark. Det har vi sett förut. Jaga ren. Får man det? Så vi trodde det blev ett jävla knäll om man sköt en ren. Vi ska alltså inte hitåt egentligen. Nej, okej. Nej men! Hallå eller? Jaha, han var inte redo för att säga. Ja, när det är ägaren som anordnar jakten och man betalar för sig. Okej. Förstår jag. Så du ska lana något som du kan lämna tillbaka efter 3 dagar? Nej. Det är ett helt vanligt lan. Nej, titta, gräset växer upp genom metallen. Det är inte rimligt. Pengarna tillbaka. Det här ska vi. Vi kommer att spela Worms. Heroes of Might and Magic 3. Battlefield 1942. Massa så här gamla goa spel. Checkpoint mad. Nu är det på att säga ett fult ord. Titta, massa ammo till typ allt. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Sluta dumma mig nu. Nej, det var inga banklån vi pratar om här. Pumphagel. Ge mig. GIF. Pumphagel är fan det bästa som finns, tror jag. Vadå 2 vägar igen? Jobbiga det är. Med tändlampan. Pumphagel. Låter som att det kan bli trevligt. Det brukar det vara. Beror lite på hur många vi är i och för sig. Hoppas det kommer många. Nej, men vadå en till? Hur många miffor bor i den här stan och hur många... Aj! Det känns som att det här ställe där man ska springa vidare bara. Men hallå, kan vi tända lampan och stå i den kanske? Japp, det verkar som att det kommer många. Ja, men. Springer till nästa lampa så får vi ta hand om dem där. Om vi lever då. Det gör vi nog inte. Ja, men. Okej. Fine.
Det bästa när man jagar så är att de styckar det och röker det åt den om man vill. Det var ju nice. Då tar vi andra hållet den här gången. Vi ska ju häråt. Tända lampan i alla fall. Men varför är du så dålig? Varför är jag så dålig? Nej, story, jag fattar ingenting. Någonting vaknade i sjön när vulkanen fick ett utbrott, så tog det över en författare förr. Men han liksom stoppade tillbaks det och nu är det jättesurt och nu vill det komma ut igen. Men det har någon författarfetisch så att det duger inte med vem som helst. Typ så långt har jag kommit. Rätt eller fel, ingen aning. Det är det som är det härliga, man behöver ju liksom inte få allt direkt. Ducka nu. Men jag duckar ju. Okej, vi börjar om. Det där gick ju inte så bra. Nu har jag valt ett spel. Det blev 2D. Spännande. Ja, jag hörde det förra gången vi sprang här med. Du har en fruktansvärd brist på planer, mannen. Jag gillar att springa åt det här hållet först. Jag tror vi ska tända lampan och så ska vi försöka ha ihjäl de här 3. Och när de har dött, då går vi vidare. Perfekt. Då har vi nästa lampjävel. Ser vi fram emot morgondagens lucka. Eller ta nästa lampa ändå, det kommer ju ingen här. Den här verkar inte vara igång, eller? Knappen är på baksidan. Starta lampan. Tack så mycket. Här kan vi ta en flashbang. Det känns rimligt. Achievement Sound and Fury. Vi fortsätter. Lampa checkpoint. Nice. Jag gillar att avverka skog också. Jag tror mörkret är allergiskt mot träd. In the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? I think it's going all in. En till checkpoint. Rätt många checkpoints. Vilket skönt. Sa de om hallonsaft för några år sedan också, hörde du? Det var inte riktigt sant. Så, ja, en till achievement. Thunder and lightning. Very, very frightening. Jag gillar inte dig. Jag gillar inte någon som kan teleportera sig sådär. Orättvist. Jag uppskattar den verkligen. Det är ju skitkul. Det är både spännande och... oh. Förlåt mig. Förkylningen håller på att bli värre igen. Det är både spännande och givande.
Kolla vad vi har här borta först. Så det blir ju givet att försöka följa de sista... Var det 4 avsnitt kvar? Det är den 20:e idag, va? This was dead, a ghost town. Had been for decades, maybe a century. Nej, vad är det nu? Men du kan i alla fall inte börja leva. Det är rimligt. 5 faktiskt, ja. Du skulle göra något extra där. Se lite nya spel. Man får vinna lite spel med. Vi ser vad det här handlar om. Wake and Casey. Were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight, something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. Är vi där igen med att inte ha någon plan? Grey Peak Gorge. Originally founded in 28, the Grey Peak Gorge mining town was one of the permanent settlements of the Brightfall Mining Company built for its workers. The nearby graveyard is a testament to the dangers the miners face on a daily basis. Most of the men who lost their lives over the years here were buried there, a grim reminder to be careful for those who remain. Grey Peak Gorge was abandoned almost overnight when the Brightfalls Mining Company closed its door in 1970. Ja, det finns inte mycket kvar att leva för här. Cross the Ghost Town. Vilken mission alltså. Det skulle vara skönt att ha en stuga i skogen. Bara de kan dra dit en schysst internetlina så ska jag kunna bo ute i skogen. Inga problem. Mera checkpoints. Jag har kollat det här huset. Jag borde komma in i det här huset. En stuga så är kanske inte längst ut i skogen, men så här typ skönt långt bort från allt folk. En schysst internetlina och en bra väg dit, så perfect. Det var traktor som skulle komma till liv, inte den gamla frysboxen. Jag klarar mig med dåligt internet, det är halva nöjet. Jag är nog inte en sån människa som finner ett nöje i att vara utan internet, tyvärr. Jag har nog klart någon sorts internet. Aj. Jag vet inte om jag skulle kalla det beroende, men jag skulle inte vilja vara utan. Ducka nu, achievement, they're here! Varför står jag kvar mitt framför den? Och så är en av de dummaste idéerna någonsin. Bra, fortsätt sitta fast. Keep being stuck. Nice. Så går det när man muckar med Alan Wake. Då lyser jag på dig med ficklampan tills du ger upp.
Så jag jobbar, förstår ni. Som jag misstänkte då. Ducka nu. Vänt lite, är du snäll. Vad är en del kvar där, ja. Lyser jag på den eller lyser jag inte på den? Men om de får tillbaka sin sköld om jag låter bli att lysa på dem en stund. Achievement unlocked! Iron Horse! Jösses, vad achievements det kom helt plötsligt. Funderar på att fråga markägaren där jag jagar svin om jag får sätta upp ett stort tält och ha hela sommaren där. If that floats your boat, go for it. Termos! Termosen var grön som sommarens gräs. Det var så poetiskt så han började gråta. Pick upp, vadå? Nycklar? Okay. Då såg jag inte ens. Så bara att det stod pick up. Vad säger din fru om det då? Vill hon också bo i tält? Det låter som att det är någon mysko här inne. Okej. Okay. Ja, TV! Fan vad grymt! Vi får ett nytt avsnitt! Kanske. Bodde ju i skogen en månad och levde på skogen. Anything outside of writing is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I borrowed these things from my story. They ring true. They fit. The lake is a gateway to the darkness above. Jag trodde han skulle säga below, men det är hunting rifle också. Nej. Vill jag ha hunting rifle eller? Då blir jag av med min hagelbössa ju. Hon har inget emot det. Vi har sovit i vindskydd några dagar ibland. Var trött på folk så bara dra ut i skogen. Det är ju rätt i och för sig. Om man läs på så är det bara att dra en stund. Om man kan. Om man får tillåtelse av jobb och allt det. Men alltså vadå hunting rifle? Hjälp mig. Ska jag ta hunting rifle eller ska jag använda shotgun? Jag gillar shotgun mer men jag har ingen ammo till den. Vad är bäst? Nej, jag behåller shotgun. Måste la komma ammo till den någon gång. Det blir lugnt.
Som sagt, det här mörkret har någon sorts trädallergi de inte klarar av. Uppför stegen. Men tyst telefon. Ingen som tycker om dig. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Working on it, you prick. Se vad här åt jag. Loot. Flare gun ammo. Yeah. Flare gun är nice, men vi kanske inte ska använda den riktigt nu. Tar vi om det kommer något biffigt. Vilket antagligen kommer snart om jag känner det här spelet rätt. Jag gillar utsikterna med dem. Det är snyggt. Birds. Jag tänkte säga det. Perfekt ställe för fåglar. Kom hit lite närmare då. Det här är inte riskabelt alls. Haha. 1-0 till mig. Stick nu. Wow, shit, vad fritt. Det såg jag inte. Allt blev jobbigt, det låter inte bra du. Lurka på. Fick ge bort lite älgkött för att få plats med renköttet i frysen. Jag åt älgkebab en gång när jag var på festival. Det var ganska gött. Det var väldigt annorlunda smak på köttet jämfört med fläsk. Ja, kommer det där en ny bunte missbildade djur? Japp! Klart det gör. Jag har en fågelbunt till där borta. Nej men nej! Vad gör du? Du ska inte dit ner. Välslösade 5 minuter där. Birds. Jo. Imponerande snabbt uppfattat. Wow. Gör vi inte om det misstaget en gång till. Den där, de där. Wow.
Ja, jag får ta hand om lite eftersök vid olyckor. Så hade 3 älgar i frysen. Så gav en kompis som hade lite svårt ställt en del älg. Det låter ju schysst. Nej! Spring. Spring som om du hade svärm korpar bakom dig. Om man 3 älgar i frysen, då har man ju rätt gött med kött då, misstänker jag. Man kan väl äta rätt mycket av en älg. Det är inte så mycket som går till spillo, va? Det beror lite på vad man gillar och så, men... Jag hörde någonstans att älg ska vara bra på det sättet. Det är mycket mat på en älg. Och inte bara för att den är stor då, utan för att man kan göra något med det mesta. Ja. Så er och dra dit pepparn växer med. Flyg söderut. Här används fåglarna bra, måste jag säga. Oh. Ta hand om allt utom snopp och svans. Då så. Mycket mat. Svansen kan man ge den till hundar eller något sånt där. Torka och eller något sånt där. Eller är den skräp? Snoppen skulle jag inte vilja äta även om det gick. Jag är inte så mycket för organmat överlag. Lever smakar inte gott. Och så vidare och så vidare. Tunnel. Käften. Go to Cauldron Lake. Vad vill du? Men sluta viska. Jag blockar dig. Ja, det går, men de brukar lukta på bajs. Ja, det är det bäst att låta bli. Papper. Story. Nightingale in the Majestic. Even behind Majestic. the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, Jaha, hotellet. Nightingale could feel the locals' eyes on him, the unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought. Just let me get through this. Get through this. Fallet eller flaskan. Alkoholister ska fan inte vara poliser. Mer hunting rifle ammo. Är det något ni försöker tala om för mig här, eller? Gjorde jag fel val? Okej, jag tror vi måste springa. Men var ska vi då? Ah. Vi behöver inte springa. Wow. Var kom ni ifrån? Fan, inte vara så här jävla närgångna. Nu ska vi sikta lite bättre. Skulle kunna använda flare gun här i och för sig. Nice. Vad har vi kvar? Ingenting. Ingen kvar. Och musiken är igång. Jo! Här har vi ett par stycken. Nu loadar vi snabbt. Lever, njurar och hjärta äter jag. Och hjärnan för att bevara huden. Resten av inälvorna fixar jag åt till hundarna och även märkt att illrarna gillar det. Okej. Just det, då hade illrar. Ja, det har jag sett i annan chatt. Är det ett bra husdjur?
Jag känner ingen som har det. Det är lite sällsynt, tror jag. Varför är vi nere vid silvergruvan överhuvudtaget? Jag förstår inte. Med en lampa där uppe på pinnen. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Kanske. Vi får testa och se. Move. Ja, upp eller ner. Perfekt. Tror jag. Nej. Haha. Ja, det är kul. Var det något där bakom? Ja, det verkar inte så. Upp trappan vi go. Eller stegen, men ja, förlåt. Det förstår jag inte. Där. Vi kan hoppa dit. Tack och lov så landade vi på den. Dit. Wake. Vad gör du? Människa. Jag dog inte. Och det säger mig att jag inte kommer upp härifrån däremot. Så vi kan lika gärna hoppa ner. Det beror på hur man ser det. De är charmiga och roliga, men ibland är de bara jobbiga, så det beror på hur man är som person. Typ som alla andra husdjur då. Första steget är ju hyfsat enkelt. Vi ser. Och sen ska vi hissen. Typ där, tror jag. Så ja, det var ju inte så svårt. Kick and climb. Var ska den nu då? Tar in allra längst upp då, som inte har varit där än. Illan är värre ibland, för de går antagligen på 0 eller 100% när de inte äter. Okej? Kan ju låta jobbigt. Men du ångrar inte att du skaffade dem då? Det är inte så illa. Det här kan ju inte varit helt rätt i och för sig, va? Tror inte jag kan hoppa dit. Nej. Tjofräs och varje. Grymma värld. Och nu babblar vi om machineries igen. Okay. Kanske om jag var lite smartare också, så hade vi inte dött så många gånger. Den har vi fått kläm på. Å andra sidan gör det inget om man dör några gånger. Det behöver man inte skämmas för. Och så upp. Tills den står rakt. Så. Nope, så illa är det inte. Alla djur jobbar ibland. Fördelarna överväger ju nackdelarna, tycker jag. Bra. Then there's no problems. Nej men Alan Wake, vad håller du? Kan du hoppa upp där bara?
I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Jag har hört det förut. Ställa den lite mer så, men då kommer man inte upp på den härifrån. Man springer och hoppar kanske. Alan Wake! Nej, den måste stå rakt. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Det här är nog det stället i spelet jag dött flest gånger än så länge. Tror jag. Det känns så i alla fall. Men är det meningen att jag ska hoppa hit? Jag kanske inte ska hoppa dit. Men det leder ju till samma ställe. Ja, man kan inte ens hoppa dit. Vi hoppar hit då. Nu är stegen inte nere. Nu springer jag nog bara runt i en stor cirkel, men vi testar. Vad är det värsta som kan hända liksom? Min favoritfråga tror jag. Det kändes mer rätt. Men det är ju bara att vi kommer tillbaka hit igen. Vilket jag inte riktigt förstår varför vi ska göra. Ja, nu kan vi höja den. Jag förstår nu. Nu kan vi höja den högst upp och klättra upp för stegen igen. Titta så där. Jag tror vi löste det nu. Nice. Checkpoint. Slipper vi det där köttet. Och maskinerna. Vi är framme snart. Nej, vi får kolla uppe först. Ja, man kan inte springa upp trappan för att tvärstanna han. Så svårt kan det inte vara. Till och med jag kan springa för en trappa och jag är fet. Alan Wake är ju fan en biff jämfört med mig. Varför kan han inte springa i trappor? Varför stannar du där? Hallå? Tack. Flares. Jag behöver använda mer flares. Jag har 12 stycken. Det känns som att det är rätt många. Jag kommer inte ihåg hur man använder dem. Man kunde kasta dem eller hålla dem. Manuskript. Tor hits Nurse Sinclair. Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer down with all his weight on Sinclair's head.
We're on a comeback tour, baby. Okej, den här Tor, han verkar inte riktigt som han ska. Haft konstigare djur innan. Vad är det för konstigare djur? Ska vi inte ända dit upp, va? Nej, det hoppas jag inte. Nej. Wow, fel håll. Neråt var väl häråt. Japp. Kommer vi ner här till utgången. Där, ja, precis. Så fortsätter vi ner häråt. Svänger vi runt och ser om det är något under trappan. Det var det inte. Då ska vi se. Nej, men fåglar igen. Damn. En svärm, spindlar, kolopendrar, kramormar och giftormar. Och även lite varaner. Orm hade jag velat ha när jag var yngre, men morsan sa nej. Vilket man kanske kan förstå. Spindlar hade jag tagit, men det var sådana jag hade fångat själv ute i skogen och stoppat i en stor burk. Frågade exfrun om vi kunde skaffa en tarantella, men det fick jag inte. Vad händer nu? Nej, ska vi åka linbana nu igen? Gick ju åt helvete förra gången. Linbanor i skräckspel är fortfarande en dålig idé. Att åka i alltså, inte inkludera. Varaner, blir inte de typ stora som hus? Oh, great. Another cable car. Just great. Sa jag det? Just great. Ja, kommer 500 miljarder tusen fåglar flygande. Kanske inte så många, men... jobbar tropikhus. Japp. Kan du skjuta någon gång då? Flare är nog bättre i och för sig. Aha, det finns varaner i olika storlek. Det förklarar saker. Nej, vad händer? Vad ska jag göra? Ingenting tydligen. Var är ni på väg då? Jag tänkte nästan att ni skulle dyka upp här igen. Men alltså det här mörkret borde ju... Aj, shit. Kom en tågvagn flygande. Så han också shit. Det känns som att det här mörkret borde liksom bara kunna... Och så är jag död. Varför håller du på att fjanta med mig så här? Sadistmörker. Upp för trappan, Wake. Ha! Du är väl singel, bara skaffa en spindel. Ja, det skulle man ju kunna göra. Men jag orkar inte med husdjur just nu.
Det är väl det som är grejen. Hunting rifle igen. Fuck it. Jag behöver ju något att skjuta med så att. Men. Var väl en kille till va? Japp. Point blank range. Motherfuckers. Rätt mycket liv kvar i alla fall. Och vi är på väg åt rätt håll. Är det en lampa vi kan? Där kommer den att slockna. Nice. Flares, fullt på batterier. Ladda om. The 8th deepest lake in the world, Golden Lake, is a caldera lake formed in a volcanic crater. The volcano itself could be considered to be active, but it has not erupted since the volcanic earthquakes of 1970, and even then the underground activity was comparably mild. Despite some property damage, there were no casualties. Golden Lake is one of the most beautiful spots in the Bright Falls area, as well as a center figure in many local folk tales. It's a popular recreational area for the area residents. Spännande. Kolla in bron. Det kommer hända något. Så kolla vad som finns här uppe först. Nej, jag kan inte se. Vi får gå ut på bron då. Ta emot i varenda DNA-spiral, men man får göra det ändå. Annars kommer man ju ingenstans. Inte fåglar. Jag visste det. Är det så här man måste gå väldigt, väldigt långsam sekvens kanske? Nej, nu blir det... Du kan ju inte bara stå där, rör på dig. Jaha. Miffon. Au! Så där ja. När det är svartvitt då har man inte så mycket liv kvar. Vad har vi här då? Jag har inte ens sett pilarna för den ju. Nice, vad är det i? Flare gun. Men vi ska inte ha flare gun framme just nu. Här är det stopp. Jag tycker inte jag har hostat så mycket. Ska vi se. Mat at Golden Lake. Checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the wakes.
It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. Okej. Jag kommer inte ihåg vem Mott var just nu. Var det en av poliserna kanske? Innan vi går upp där ska vi kolla här borta. Nej. Kick. Nej, push. Samma resultat. Nu så. Gammal husruin här. Så vi skojar ta med hundarna ut på jakt för första gången. Vad är det för sorts hund? Eller hundar, det var ju plural. Någon har murat igen dörren. Ska vi in här? Jag tror det. Måste vi kolla runt lite grann. Hallå? Nej. Vad är det för billigt knep? Kan jag gå upp på den här kanske? Så dåligt. Jag ska kunna utforska när jag är fast här nere. Tom. CW-hjärta TZ. Talk to me on TV. I miss you, Tom. Oj, Tom. Okay. Någon I cursed you, Thomas saying. Mer Tom. Did you write this? Nalle, chefer och Rex en husky-blandning. Tjena Grus-Ove! Låter tråkigt att du inte kan sova, men välkommen hit. Någon gillar Tom, ja. Det var ju han som i pappret slog ihjäl sjuksystern. Shotgun ammo! Men för helvete. Nu bytte jag ju till hunting rifle precis. Så dåligt. Whatever. Jag kan nog skjuta folk med det här, så kan man ju ha lite vilket som. Oj. Varför kan du inte sova då? Grus-Ove. Vad är det som är fel? Eller är du bara pigg? Vad jagar man med en husky-blandig som en chefer? Det här är ju inte alls suspekt. Tada! Vad har vi? Oh shit, det är inte en snubbe alltså. Har vi någon flashback? Vad har vi inte? Men vi har bytt vapen snabbt nu. Om. Det var en stor kille med, vi måste skjuta honom. Perfekt. Flare gun alltså, bäst i hela världen. Not even close. Men sluta nu. Kombo. De kombade mig. Så dåligt. Ja, men då tar vi fram flare gun direkt.
Kan jag lika gärna plocka upp shotgun ammo. Även om vi inte har ett shotgun just nu. Förkylningen från helvetet. Samt smärta i halsen från Säffle. Ja, det låter inte som några bra kombinationer. Va? Han dog inte. Vem träffade jag nu? Jag vill att den stora där ska dö. Du. Det gick inte, ser du. Personlig integritet. Pilla inte på mig. Skulle aldrig våga släppa en icke-jaktavlad hund på älg. Och hoppas som inte ger sig på rådjur. Är du intresserad av jakt, Spyware? Eller kan du bara lite om det? Eller ha åsikter? Vad nu? Ja, vi hoppar över där. Nämen. Paranoia. Oh. Rådjur får man bara jaga på ett visst sätt med en viss typ av hund. Jakt är också ett ämne jag inte kan någonting om. Aldrig varit något förtjust i det. Termos! Den kan vi jaga. Jag kan jaga termosar, det kan jag. Det behöver ingen hund för. Termoshund har aldrig hört talas om. Måste vi vara framme snart. Det känns som att det varit en lång episod. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Okej. Här drar vi slutsatser minsann. Det kan inte vara så att det bara är någon mystisk lykta som svävar runt. I was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Jo, men först måste vi läsa storyn. Vaknar upp in the lodge. On to Alice, but her form melted away. I was losing control. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Ska vi köra hela den här det var en drömgrejen på mig, eller? Det blev 3 timmar sömn i natt som var. Sen hostat skiten ur mig själv. Men min kära mor har gjort en grogg åt mig. Ingefära och citron. Ingefära och citron. Ingefära ska vara bra mot typ allt också, har jag hört. Jag ska inte driva eller släppa hundarna. Jag ska bara ha dem för att söka upp. Svärfar är eller var jägare och även Sherlocks uppfödare. Svärfar hade strövare och det är bara... Nej, och det är bra med dem är att det är lätt går att få rådjursrena. Strövare som sticker efter rådjur blir inte långlivade. Wait! Are you? Wait! Hey, I'm here! I'm coming! No! Get away! Sorry. Please, lady. The boss didn't know who he was messing with. I didn't know. I swear I didn't know. Huh? We don't have his wife. We don't know where she is. She's probably drowned. We just said we had her to make him play ball. You see? To get him writing for us. Please. Please. Vem fan är det som pratar? I'm sorry. Please don't hurt me. This makes no sense to me. Då är det ju viltspår, inte jakt. Potatis på en fritt. Detaljer. Man spårar ju under jakten. Det är väl det som är hela grejen med jakt. Spåra. Annars hittar man ju ingenting.
Måste verkligen plåga mig själv imorgon. Ligga under bilen och laga avgassystem och spänna handbroms. Besiktning på fredag. Besiktning på fredag? Ja, det är en vanlig fredag, ja. Wow. Så kan man också dyka. Jakthundar ska driva djur eller ställa djur. Älgen ska stå där, rådjuret ska stå där och kaninen ska stå där. Med mig är det bra, Grusove. Jag hostar fortfarande, men annars är allt bra. With the drunk midwife, who's that yonder hole in flames, dragging behind him a sack of chains? Who's that yonder hole in Ungefär så eller mer. Stå här, jag kallar på jägare. Stå kvar, jägaren, kom då! Woof, woof! Låten var väldigt annorlunda jämfört med de andra två. Alltså dumt så jag släpper mina hundar hur som helst i varg och björnland. Låter smart. Jävla rättstavning på telefon. Här ska man skriva att man har kört en huv manuellt och så rättstavar telefonen ner till HIV. Då börjar ju arbetskamraterna undra lite grann, tror jag. Jag har kört en hiv manuellt. Nu räcker det. Nu kör vi vidare. Previously! Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. The truth is out there. Ellen, shh, baby. It was just a nightmare. Alice. There you go.
Jag hatar min telefon. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while. Precis som det stod i papperna. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. Kommer få höra det här imorgon. Drev till kedjehuset. Jaga skoterdelar. Groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was Men watching då on så. television. I couldn't think. Problemet löst. Focus. Vi fortsätter knarka mediciner så kommer vi inte vara med om fler grejer. Just den delen jag behöver är slutsåld precis överallt. Åter i laget på slutet av januari. Man hade planerat köra skoter i mellandagarna om man mår bättre. Good evening, Alan. Ja, då blir det svårt. Are you feeling better now? Feeling calm? Käft! Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the Uh-huh. message. Loud and clear. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Yes, yes! No, no! Wow, vad har ni pumpat i mig egentligen? Det går inte att se vad det står. Har vi skrivit något? Inte ett ord. Whoa, Creator's Dilemma. The engaging new book by Eamon Hartman. Phil, PhD, the author of the best-selling Creative Flow. His groundbreaking techniques, engagement therapy, and the flow. Explain in his own word. Wake. Rum nummer 1. Det betyder att jag är bäst. For patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip. Except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. Grovt drev. Tänkte om du kunde svetsa det på jobbet. D-Soul. Vad är det för namn? Lane och Emerson. Emerson Fittipaldi. Vad är det här? Är det kondomer eller godis? Godis. Night Springs. Det finns en tv-spel på Xbox. What the fuck? På riktigt? Antagligen inte. Någon som har termos? Någon som målar? Vad har de målat då? Det får vi inte se. Svart. Drevet är sopslut i kuggarna. De måste ha nytt byte med kedja. Ska man byta drev med? Vi byter drev på jobbet idag. De var också tokslut. Anderson? Gillian Anderson? Ful stol. Nej, du lugnar ner dig lite nu. Wow. Wow. Vänta lite nu. Vad har vi här? Ett ultraljud och någon barnteckning uppe i hörnet. Ja, den här björnen är kissnödig. Är det bara jag eller ser den här björnen kissnödig ut? Det kunde funka ett tag tills du fick ett nytt. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice, Jag har inte tänkt på det så. and you couldn't Det är så jag tänker, förstår du. You're suffering from hallucinations.
paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your worries are affecting reality. She has been killed. The supernatural forces of darkness are trying to stop you. They go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. Men han kanske pratar sanning. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Fick en monolog. Det är inte mycket kvar av kuggen ändå, så då kommer den erkänna bli skrot. Men det är billigare om man inte kör skoter. Aha, man kan inte gå in där. Det är klart det blir billigare om man låter bli, men hur kul är det då? Kan man gå in här? Nope. In tenebras cadere. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated in the memory of a dear friend and poet, Thomas Zane. Ska jag säga touchy, stå och titta på utsikten moment nu. I never get tired of this view. Very inspiring, isn't it? Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way. Follow me. Alan, what I'm telling you is good news. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy. Yep. It's part of the illness. I let him talk. Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. You need to work with me. Once you accept that, we can begin the Vi kan springa ner och kolla om det var exakt så. Come along. Let's go inside. Så lugna dig nu lite grann. Spyware ställde en fråga. Jag måste kolla det först. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated. Japp. Är det något du känner igen? Jag borde läsa saker jag citerar. Kan vara bra. Kan vara bra. Okej. Termos! Here's the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. En till jägare, Patrik. Man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Den frasen är med i låten som Poets gjorde för uppföljaren. Okej? Okay? Cool pistol. Scary, scary, scary. Din nacke är scary. Emerson. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is.
Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson. Okay. Sorry. Boo. That's Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on video Elbow games. strike. It's trash, of course, but it does involve some small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. No kidding. Nu ska vi se. Jag måste springa upp för att hitta den här termosen. Fast jag har inte en massa djur på väggarna. Ja, då får du väl hänga upp ett par stycken. Har du björnar på golvet? Det är en sån här QR-kod till. Hur skannar man dem? Man måste ha telefonen. Funkar det med den vanliga kameran, tror jag? Eller måste man ha en sån här app i app? Nej, det funkar inte. Vi kan inte installera appar nu. Nu ska vi ta termosen. Ska vi gå ner och prata med den här snackemosten lite mer. Vad är de till, spyware? De här QR-koderna som sitter på väggen. Är det något eller är det bara för syns skull? Host. Jag tror nej, vad det är en termos till. Nej, vad trevligt. Alltså vad är det för egoism att planscher med sin egen reklam på? En till kissnödig björn. Come, Alan, this way. Now, you might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it. Han hade pubjörnfällen, ja. Jag har fortfarande inte kollat på. Welcome to Coron Lake Lodge. We're here to give you the specialized help you need. However, please observe the following. Det lades till i PC-versionen. Vad leder det till då? Är det några... Please ask friends and family to schedule visits beforehand to ensure they don't interfere with your therapy and or periods of creativity. Also, please respect your fellow patients' needs for privacy and personal space, especially when they're engaged by the creative processes. Next. Be patient. Typically, our patients have a long-term creative problems and they won't be solved overnight. Give yourself permission to take the time you need. Bear in mind that you're voluntarily receiving treatment that has been specifically tailored for you. Engagement therapy, trademark, and its sister method, the flow, trademark, work best when you're actively engaged in shaping them. If you have any concerns, please don't hesitate to voice them. Oh boy, vilken soppa. Flytta på dig. Jag måste titta på tavlorna. Den skulle jag kunna hänga på väggen. Inte den. Den första har en länk till den officiella hemsidan. Den andra ger frasen Turns out this isn't too bad even if you're not sitting on a couch when you play. Who knew? Tredje ledet till detta. Måste vi kolla. Constipation. That looks painful. Okay. What's the point? Vad för jävla gif? Jag fattar inte. Däremot har jag djurskinn som jag ska ha och göra olika saker. Det är ju dem! Det är ju dem! There's a storm coming. Oh, what a storm. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are Anderson brothers, Odin and Thor. They had a heavy band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Night Spring som brädspel. That won't do. Oh. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check. Det här kommer inte We'll sluta continue bra. this soon.
Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down. Best way to forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Tom, you got any booze on you? Sam Lake är en av grundarna av Remedy och det är hans ansikte som är basen till Max Paynes utseende. Det har blivit lite av en meme att det här ser ut som att han är hård i magen så Remedy kör vidare på det. Okej. Någon sorts vad heter det? Inte practical joke, inside joke. Vi lyssnar på det här. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words. He wrote the game's story and script, helped design levels, and was the face model for the character of Max Payne. He posed as Max Payne in the game's graphic novel as well. Because of the game's budget, Remedy could not hire actors. As a result, Lake, among other Remedy programmers, artists and staff, played the roles. Okay, cool. Jag vill spela Max Payne. På TV6. Jag har gjort tv-serie av det. Det var ett litet film. Det kom väl en film? Tom just lost is all. Baba Yaga got to him too, the damn witch. Det kom väl en Max Payne-film, ja. Vad vi här då? Vattendroppe och 48 tavelramar. Vilka tavlor. Jag skulle upp för trappan då, va? Well, he's the boss. I may need a hand here later on, Birch. The storm's bound to make you-know-who jumpy. You know how they get. Gotcha. The doc's got me looking after Wake here, but holler if they get too rowdy. I'll do that, Birch. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? The typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Yep. Biffen. Det ska bli intressant att se om man fryser i natt. Natten som var hade jag 2 elelement på, 3 filtar och 1 täcke. Frös ändå, måste ha varit närmare 30 grader varmt. Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. 30 grader varmt i sovrummet, då hade jag blivit vansinnig. Jag tycker inte om det. Jag vill ha svalt och kallt i sovrummet när jag ska sova. Klart det är min dörr som står öppen. Här har vi redan varit. Vi har redan kollat.
white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody calm down. Put that down. Bert, I need help. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Varför behöver vi en övervakare? I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Alltså är det en bra idé att fly då? Oh, afraid of the crazy brothers, are ya? Not so weak now, are we? Wow, vad var det? När hamnade den där? Barry in the lodge. Talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. Det var ett tag sedan vi såg Barry sist. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. And if she was one of Hartman's goons, she had it coming. I could get the key to the office from Sinclair. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd be keeping them. It's time to pay the piper. Stuff. Come out and beat our wrinkled adult diapered asses for us, since you're so tough, Bert. Det var häråt om jag inte är helt ute och cyklar, va? Verkar inte ha någon feber nu i alla fall, så det är positivt. Det är positivt. Ska bara resten bort också, ja. Hur ska vi se. Den här tavlan skulle jag inte vilja ha på väggen. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Get out of here! Hartman, do you hear me? I'm gonna sue your crazy quack ass to shreds! Du är snart sjuk igen, grus. Barry? Ow! About time! Barry! Oh, Tyrmus! Man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. What? Come on, pal, we gotta get going. Okej, Barry. Bra jobbat. Skulle inte förvåna mig. 3 gånger på 2 månader när man är förkyld. Mjältbrand och njursten igen. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Den här tavlan skulle jag kunna ha på väggen. Mott fails Hartman. Mott could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time. And he blurted out 2 days, less than Wake had asked for, to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Så helt plötsligt ligger Hartman bakom alltihop. Bara aids. Den här vargtavlan skulle jag kunna hänga upp hemma.
De här två skiter vi i. Oj, här borta har vi något. Jag skulle också kunna hänga upp hemma. Inte de två. Kanske den. Den här tavlan var inte särskilt snygg. Nej, och inte den. Inte den. Och inte den. Nej, gått igenom det. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that'd lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake, what would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No. I've tried, but he's not listening. He's too deep in his own problems. Always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him. And we're not even talking anymore. He doesn't let me in. Trist förhållande. He just keeps me in the dark. I'm so alone here. Even when he's home. Please help me, Doctor, because I'm at my wit's end. Well, if you can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but Doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. Well, I'll be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Vet ni vad? Jag har en idé. Är du kvar, Spyware? Tjena, Speedmouse, du kommer precis i tid. Jag tänkte hålla en raffle för att välja nästa spel vi ska spela. Ifall det blir som det blev med Doom och jag sitter här med ett väldigt kort stund kvar liksom. Det gör du säkert, Grusove. Så jag ska bara kolla om Nightbot funkar. Så ska vi köra en liten raffle. Och så där. Så keyword en räffla virus. Du får också vara med. Alla får vara med. Alla som är här får vara med. Då ska vi se om det här funkar. Keyword är imp. För att det är en av mina favoritfiender i Doom. Grus, gå härifrån. Så de som vill vara med får skriva imp. Så kör vidare här 1 minut eller 2. Imp, imp, imp. Det är de här bruna med lite klor på. Ja. Nej, men jag var inte klar i hans office. Skitknäckt. Jag kanske måste spela bandet en gång till. Rudolph Lane's case is interesting. He was completely blind. Drar vi en vinnare efter det här. About to discard him as useless. However, once Wake arrived and started writing, something changed in Rudolph. He's producing extraordinary work, increasingly dark pieces. Unfortunately, he doesn't respond to direction at all, and it's my belief that he's not so much a creator as Pimp. an illustrator, perhaps, a recorder of sorts.
I hadn't considered the existence of such a role Whoa. before, let alone its implications, but the paintings he has produced are informative. Alltså vinner jag igen så kör en igen. Vi kan dra 2 vinnare så har vi 2 spel på kö. Det är helt okej med mig. Som Grusove vinner så drar jag en andra vinnare också. Nu ser jag. Det är så här. Där har ni listan ni får välja mellan. Då kör vi. En styck vinnare blir... Och så tänker Nightbot en stund. Original Patrick. Du får välja ett spel, Patrik, på listan. Så ska jag spela det. Riggat så in i helvete, för Grusove vann inte. Jag klickade bort Grusove. Men säg inget. Nej, jag skojar bara, du var med. Achievement, medical opinions. Nightingale, this is private property and I will not allow you to disturb my patients. Yeah? I can get a warrant. How would your fragile little patients like that? Oh, I'm thoroughly intimidated by your mighty Bra, authority. ge Nightingale vad han behöver. Pjong! How would you like it if I busted through this gate and knocked you around a little? Agent Nightingale, first of all, I'm recording this conversation, so you might want to watch what you say. Ja, ägonom. You're not dealing with a hick now. I know the law, and if you can get a judge to grant a warrant, I'll be glad to cooperate. But you won't get one. Be advised that any further communications with me are to be made through my lawyer. I don't believe this. Good day, Agent. Yeah. Yeah. Då ska vi se. Fortfarande är hans kontor. Det kanske inte är hans kontor. Bioshock 2. Då ska jag skriva ner det någonstans om jag hade haft något att skriva på. Där har vi en pappersbit. Gött, jag har velat spela Bioshock i flera år. Jag vet inte om det syns, men det står Bioshock 2 Original Patrick. Men 2? Ja. Patrick valde 2, då blir det 2. Skulle inte rekommendera det. Du snackar med Patrick då. Alltså det, jag har ju nyckeln, hallå. Där är en pistol. Vad fan är en pistol? These were all the pages I had on me. And more. Ettan är ju bra i alla fall. Ja. Nu blir det 2. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Okay. Ha så kul då. Men är du säker på att ettan blir förstörd? Det här är ju skumt. I had to find a way out. Vi ser. Hör du Nightbot, nu får du gömma dig igen. Du får sitta där. Jag är ett riktigt stort fan av serien, så ja, de ska spelas i ordning. Speciellt 1 och 2. Hartman followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him.
The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. Det var första gången man behöver göra så. Kan du få göra om du vill, Patrik? Okej. Ja, det stod lampor här uppe. Tror du inte det? Där, ja, titta. Nej. Nej, skärp dig. Ja. Fokus. Jag ser gärna båda, älskar jag. Kör båda i nummerordning då, så vi can't spy glad. Då gör vi så, Patrik. Du får ju din 2 i alla fall, så att skriver vi till. Kanske inte ska ta en paus och börja skriva just nu, men hej. Precis, det blir ju planen då. Jaha, vad händer nu då? Vi var med de här förbannade bokhyllorna nu. Wow, mer bokhyllor. Flare. Precis vad jag behöver. Men det är bra, då har vi 2 spel i kö. Då kan vi slappna av en stund. Då fick ju Patrik välja 2 spel, ja. Det gäller att se det positiva, Patrik. Det är bra. Hallå? Vad var det? Ja, för att flära de här björnarna då. Kissa på er! Jag var rädd för vad som hade hänt om jag hade missat lite där. Achievement! Boobtube! Vadå boobs? Jag har inte sett några boobs. Vad är det här? Varför får vi se det här? Jävla tävling. I Kina. Med bilar. Och cosplayers. Mustang Drift. Okay, that absolute no sense. Want access to thousands of applications? Verizon Wireless has you covered. Check out the latest games. Discover new music and old favorites. Varför ska vi titta på reklam? Social networking, sports scores, news. It's all at your fingertips. No matter what you're into, Verizon Wireless can satisfy your never-ending appetite for apps. Check out VCast apps and load up your phone. Är det här på riktigt? Ferrison, inte det? Inte det bara rövhår? Hartman knew he was no creator. On that front, and he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between. Okay. Jag har en pistol. Aha.
antar att jag måste ducka in här då när han kommer. Ska han anfalla dörren en gång till? Då måste jag vara närmare kanske. Dude. Inte coolt. Inte coolt. Springer vi. Ut. Wow, tack så mycket. Screw you, din jävla... Ska jag läsa chatten här om en liten stund? Eller kanske är det lugnt nu? Jag kanske stannar där inne. Du får ju naturligtvis välja vad du vill och i slutändan är det Creature som bestämmer vad man vill göra. Spyware vill bara påpeka att i det här fallet så förstörs ettan en del om man bryr sig om storyn och man spelar tvåan först. Så frågan är om du är glad som fick 2 spel från den här. Vad säger du har då? Hej, son. Men vänta lite nu, den här är ju farlig. 5 batterier av någon anledning. Aj. Lys. Det här går inget bra. Står och dansar. Au! 1, 2, 3. Det finns 4 sådana alltså. Jag är helt okej med att spela dem i vilken ordning som helst. Men om det blir en större njutning av att spela dem i ordning så kör vi dem i ordning. Så som den diktator jag är så bestämmer jag att vi kör 1:an först och 2:an sen. Nej, men alltså... Vilken är det sen då? Den. Kan man gömma sig bakom träden? Kanske. Nej, jag vill inte sätta in något batteri. Ja. Jag satt och funderade på det här om dagen. Faktiskt. Jag har ju de här... det finns några spel till som är i en serie. Tanken var att man kanske skulle lägga in dem som ett val. Så det står typ Bioshock 1 plus 2. Så hade man sluppit den här diskussionen. Vilket i och för sig var en bra diskussion. Det är ingen som har gjort något fel här. Om det är någon som har gjort fel så är det ju jag i så fall. Eftersom jag har varit så fri med vad man får välja. Labyrint. Men jag kör ju lite som virus där. Jag väljer dem i ordning om det går. Jag får gå över listan och skriva ihop de serierna som är kvar. De här... oh shit, var kom du ifrån? Vad heter det? De här spelen som släpptes baserat på Penny Arcade eller vad fan det var. Don't Trust Emil. Nej. Spännande. Alltså jag är inte jätteintresserad av stories, men blir det en bättre upplevelse så visst. Men de andra spelen i serien, ja, speciellt de som är de här On the Rain, Slick, Precipice of Darkness eller vad fan de heter. De ska ju spelas i ordning, så jag får se om jag kan skriva ihop dem.
Old Gods Stage. I stared at the Viking paraphernalia that littered the area, surrounding an unlikely centerpiece. A full-size stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. Okay, cool. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate. Emil Hartman. Okej. Sa mig inte så mycket. Hartman var ju han doktorn. Honom har vi ju lite tappat förtroendet för. Nu gick jag bakåt. En annan enkel lösning är ju att skriva att de väljs i ordning. En annan enkel lösning är att rödmarkera alla förutom det första. Alltså. Men vart är du då? Varför är du inte till någon hjälp? Labyrintsekvenser, jag hatar dem. Det är så okreativt så jag blir magsjuk. Aj, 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 aj. Den där lilla idiotenvägen. Det är bara jag som har problem med Humble idag. Löser in koden. Står det att de har mejlat mig men det kommer ingen mejl. Jag hade det problemet för några dagar sedan. Det tog 3 timmar innan mejlet kom. Hartman and the power failure. Hartman hurried down the corridor. He had disliked leaving Wake when he was surely at his most susceptible to therapy. But this was not an ordinary storm. Wake had been writing, and he had woken something up in the depths of the lake. Now, så nu är det mitt fel. Hartman had naturally prepared for a situation like this. The idiot brothers would keep Wake distracted while Hartman double-checked everything, just to be sure. Okej. Jaha. Har du kollat skräppost? Ibland är det ju mejlklienter som är dum och sorterar saker som skräp. Har inget skräppostfilter. Det är modigt. Måste jag säga. Det finns några kartor över det här skithålet. Ja, här. Checkpoint. Ammo. Nu ska vi se här. En kvart till ska vi köra. Jag stänger av någon gång runt 10-tiden sen. Så hinner jag gå och duscha innan jag går och lägger mig med. Vem är det som pratar? Vad är det? Birch? What the fuck? Jag skulle ju gå och lägga mig och så kollar jag mejlen imorgon. Ja, men fåglar också! Det är ju fan inte rättvist. Sluta! Flare gun, nu ska vi... Aj! Han är ju inte körd den i alla fall. Nej, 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 nej. Kan man inte ducka de här fåglarna? Helvete vad många fåglar. Så, försvinn nu. Nej, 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 nej.
Så jag vill inte dö nu. Varför är det modigt att köra utan filter och antivirus som stoppar mail om det är virus på dem? Nej, men det är bra, det är bra. Jag hade aldrig gjort det. Jag får så in i helvetes många mail så att jag hade inte pallat att sortera inkorgen. Det var lite så jag tänkte. De får typ 80-90 så här skräppost om dagen. Det finns inte en chans att jag orkar sitta och sortera det här. Det fick du, Birch, för att du var så biffig. Var ska vi nu då? Vi ska häråt. I'm back! And I'm angrier than ever! Välkommen tillbaks, Grusove! Grejor! Shotgun! Äntligen! Varför har de ett shotgun i förrådsskjulet på ett mentalhem? Det låter som en brutalt dålig idé. Mott knew that Wake was smarter than him. A beautiful wife, everything. Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel. Instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. If only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Okay. Magen skrek så gattja. Jag vill ha pumphagel. Jag vill ha en starkare ficklampa. Jag vill ha massor med ammo. Tyckte jag såg något blinka till här borta. Jag drömde det bara. Have I been dreaming? Jag har 2 mail. Denna som är... Jag har 2 mail. Denna som är det... Kan bli skräp med. Sen en annan för mer seriösa saker. Det stod att vi inte skulle lita på dig, Emil. A.k.a. Grusove. Wow, what the F? Lite förvarning kanske. Är det för mycket begärt? Miffon. The F is this shit. Behöver ju inte lyssna på den en gång till. Nice, nu har du lärt dig ducka i alla fall. Wow, hålla fram bössan då. Fick du. Wow, flares. Varför inte? Skottkärran. Ja, ska du börja mucka med mig eller? Nästan där. Skulle du inte gjort, för jag har en ficklampa. Ja, det står det på en sten just över Don't trust Emil Hartman. Så nu gör vi inte det. Jag har inte förstått vem det är som skriver de här gula meddelandena, men på sidan har jag inte förstått mycket av det här än. 12 plus mailadresser. Herregud, jag har en med ett aggressivt spamfilter. Varför inte få all möjlig skit på samma mail?
Ja, det var en liten lögn. Jag har faktiskt 2. Men den ena har jag bara använt vid ett speciellt tillfälle. Det kan jag inte säga, för det är privat. Ha! Snyggt! Proceed through the gardens. Får du gå genom buskarna? Nice. Jag ser den. Flare gun. Nice. Men den behöver vi kanske inte just exakt precis nu. Mer flares och termos. Ammo till typ allt. Den här termosen var inte så välgömd i och för sig. Hartman som står där borta då. Måste vi kolla här borta, det låter papper. Hartman sedates. Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he'd had. Well, since Tom, really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it. Vilket badass. Nu ska vi se om det här som står där borta, så är det ju ett bra bossfight att sluta efter. Då tar vi hagelbössan. Nej, flare gun måste ju vara det bästa. Vet jag för sig inte hur många. Om det är... Nej, det är Barry som står där ju. Nej, han såg så läskig ut. Let's get out of here. Can you open this gate? Maybe. Barry. Well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so, Tappa nyckeln! I'll find it, don't worry about it! Din idiot! Måste ut med Sherlock, så tack för streamen. Ha det så gött till nästa gång. Lycka till, virus! Frys inte ihjäl! Hurry up, Barry! I'm on it! I'm on it! Nej! Vadå bakom mig? Jag stod med ryggen mot väggen, för fan! Just för att detta inte skulle hända. Ja, men idiot! Ska till leta pengar! Hitta nyckeln! Fläsksexmarodör! Ja! Ja, men idiot! Flare, tack! Gud! Jag kan inte stå kvar här. Men... Barry, du är sämst i hela världen. Hurry up, Barry! I'm on it! I'm on it! Jävla dumt. Så dumt. It's gotta be here! Just hang on, Al!
Inte så min Barry. Men han är ju helt dum i huvudet. Titta! Han letar efter pengar. Vi behöver en nyckel. Nu hittar han en gren och trodde det var en nyckel. Barry, för helvete. Det är mycket möjligt han är, men inte just nu. Bra, öppna grinden. Bra. Tog de med sig den? Varför tog de med sig den? We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? Time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live it. Hur fan ska det funka då? Kan ligga i det jävla solariet hela dagen. Så kommer Vegas favoritdel. Jag får hålla med dig hittills. Det här var den bästa episoden. Nej, vänta lite. Det här har varit den bästa episoden hittills. Blandar jag ihop det. Du sa att 3:an var din favorit, va? Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest. But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! En till bilolycka. Undrar om den där cut-outen klarade sig. Okej. I lost my gun in the crash. Barry was nowhere to Det hörde honom ju alldeles nyss. Ja. Men här tar vi och bryter för ikväll. Joink. Så ska jag uppdatera mitt Word Google-dokument. Och så ska jag gå och duscha. Och sen ska jag gå och lägga mig och sova. Så jag orkar jobba imorgon. Så får tacka Virus igen för alla bits. Det var väldigt snällt av honom. Du får tacka honom när han kommer tillbaka, Spyware. Indie för hosten och allt det där. Så ses vi där på julkalendern imorgon. Om allt går som det ska. Och om det går ännu mer som det ska så blir det mer Alan Wake imorgon. Du ser så att det är fel, det är torsdag imorgon. Ja, då blir det mer. Stämmer? Vid samma tid som idag ungefär, tror jag. Kom ihåg att hojta till Vega nästa gång du kör. Jag ska försöka komma ihåg det här. Men då så. Då säger vi godnatt. Och adjö. Och sov gott. Tjup tjup.